tänkte på loppet. Jag tror inte den får plats. Jävlar vad den var hal nu. Kycklingfett är glatt. Rivat och glatt. Ja, men det såg jag. Och ner dem igen. Ja, så det är jävligt fint. Det är riktigt nice. Man måste stå in. Den var på 150 när jag öppnade här. Nu gick det ju ner. Ja, men kan det inte vara med 8? Tid! Den är helt råa. Ja. Nej, ta ett kort då. Det är jävligt fräckt. Filmar ju. En del dricker ölen från fel håll och gör något kul. Ja. Det ser ut som små foster. Den är inte liten än. Hundshjärna. Ska du säga?